Det var en gång en jul för länge sedan då man ännu kunde se fattiga människor gå omkring på gatorna. På den tiden var det ingen skam att vara fattig, så trashankar och avsigkomna stackare behövde inte hålla sig borta ur folks åsyn utan strövade fritt omkring. När den här julen som sagan handlar om närmade sig blev det som vanligt ett bakande och korvstoppande, ett fejande och putsande, ett rumsterande och paketerande och ett vansinnigt uppsving i affärsverksamheten som gjorde de rika knösarna till affärsmän ännu rikare och de fattiga satarna till kunder ännu fattigare. På ett av postkontoren i landets huvudstad stod Karl-Bertil Jonsson och sorterade inkommande paket. Karl-Bertil Jonsson var 14 år och gick i läroverket, men just nu stod han som sagt var och sorterade inkommande paket. Så här dagarna före jul anställde postverket skolungdomar till att arbeta hela nätterna eftersom den ordinarie personalen slutade klockan 17. Nu tycker ni kanske synd om Karl-Bertil Jonsson för att han fick stå där hela nätterna och sortera inkommande paket. Då ska jag tala om för er att egentligen var det alls ingen synd om Karl-Bertil Jonsson inte. Han kom från ett välbärgat hem. Hans pappa hade ett stort varuhus och blev dagligen allt förmögnare på bordlöpare och tomtebloss. Men Karl-Bertil tyckte i alla fall att det var roligt att tjäna lite pengar själv. Medan Karl-Bertil Jonsson stod och slängde in paket med påskriften Aktas glas på stengolvet i fragila avdelningen tänkte han på Robin Hood. Robin Hood var Karl-Bertil Jonssons idol. För det här var på den tiden då en 14-årings idoldyrkan inte nödvändigtvis behövde vara av sexuell natur. Hjältemod. Kamratskap. Tjocka munkar som gudfruktigt slogs med käppar för en rättvis sak. Sunt friluftsliv. Kyska jungfrur att hjälpa över bäckar och åar. Vördnad för den rättmätige konungen. Se där några av de företeelser som för Karl-Bertil Jonsson framstod som det högsta livet hade att bjuda. Och så förstås, den laglösa rättvisans princip. Att ta från de rika och ge åt de fattiga. Klockan 4 på morgonen krossade Karl-Bertil Jonsson med en lättad suck den sista i wellpapp inslagna kristallvasen mot Kungliga postverkets betongvägg och begav sig hem genom de tomma gatorna. Ett taktfast eko hamrade mot hans trötta öron. Att ta från de rika och ge åt de fattiga. Julen var nära. Dessa olyckliga för vilka frälsningsarméns grytor hållas kokande. Till alla människor en god vilja. Nu tändas 1000 juleljus. Vem tänder ett ljus för dem som vandrar i mörkret? Dansa kring granen, hoppfar alla lag, glädjens högtid. Kallt lyser julens stjärna på dem som icke hava något hem. Att ta från de rika och ge åt de fattiga. Att ta från de rika och ge åt de fattiga. Det var nu som Karl-Bertil Jonsson fattade sitt beslut. Dagen därpå klockan 12:30 väcktes Karl-Bertil Jonsson av sin ömma moder. Han steg upp, fick sina 2 stekta ägg med falukorv, smitt in i sin faders bibliotek och snodde med sig taxeringskalendern och begav sig så till posten.
Han började sortera inkommande paket med den sömngångaraktiga säkerheten hos ett barn som lärt sig något utantill. Men hans blick granskade vaket adressaten på varje paket. Det var särskilt titeln framför adressatens namn som tilldrog sig hans intresse. Titlar som svarvare, byggnadsarbetare, sjuksköterskebiträdet, herr, sömmerskan lät han utan åtgärd passera till sina respektive pakethögar. Men när han träffade på en adressat med titeln direktör lät han oförmärkt direktörens paket glida ner i en särskild säck som han lagt bredvid sig. Där hamnade också paket adresserade till exempelvis civilingenjörer, överstinnor, bankirer, disponenter och fastighetsmäklare. Att ta från det rika och ge åt de fattiga. Vid middagstiden var säcken vid hans fötter ganska välfylld med paket. Han stannade kvar när de andra gick ut och åt, och så snart han blivit ensam tog han fram taxeringskalendern och satte igång med att kolla paketen i sin specialsäck. Byrådirektör H.K. Bergdahl. Taxerad inkomst 67 500. Bergdahl åkte tillbaks i specialsäcken. Det gjorde också alla andra paket vilkas adressater tjänade mer än 50 000 kronor om året. Även ett paket till hans egen far från faster Märta hamnade i denna alldeles särskilda säck. Ingen mannamån, lika för alla. Nu var säcken fylld till bredden. Karl-Bertil pulade ner paketen och skrev sitt eget namn och adress på ett av postens adresskort. Så drog han ut säcken till den stora säckhögen med paket som skulle fraktas ut till stan dagen därpå. Nästa dag var självaste julafton. Karl-Bertil Jonsson väcktes klockan 12 av sin ömma moder som stod vid sängen med glitter i håret och kaffebricka med pepparkaksgrisar i händerna och sa: Karl-Bertil, det har kommit en hel säck med paket till dig. Det är sådana som jag ska sortera. Hemarbete alltså. Stackars pojke. Ska du behöva arbeta och slita på själva julafton också? Man måste göra sin plikt här i livet, förstår mamma. Sa Karl-Bertil. Ett väl utfört arbete ger en inre tillfredsställelse och är den grund varpå samhället vilar. Karl-Bertils ömma moder betraktade rörd och stolt sin pojke. Min lille gosse. Karl-Bertil gick ner i hallen där säcken stod, drog in den i pappas bibliotek och tömde den på golvet. Han satte sig vid pappas skrivbord och tog fram en bunt gummerade lappar av den typ som hans mamma hade på sina hemmagjorda syltburkar. På varje lapp skrev han med rött bläck: God jul önskar en okänd välgörare. Han klistrade fast lapparna över adressaterna på alla paketen. Avsändarens namn och adress täckte han med en julstjärna av förgyllt papper. I vardagsrummet var julstämningen i full gång. Ur radioapparaten strömmade julsånger. Ur tv-apparaten strömmade andra julsånger. Alla var snälla och goda ända in i själen. Kort sagt, julen var kommen. En synnerligen god jul tillönskar jag dig, min välartade son. Ska du lukta på glöggen, pojke? Nu är granen klar. Kom, Tycko, och sätt stjärnan i toppen. Är den inte vacker? Det här var fars hedersuppdrag om jularna, att fästa i granens topp den stora glittrande stjärnan för 14,50 som han gratis tagit med sig hem från sitt varuhus. Under skämt och glam doppades det i grytan i familjens sköte. Efter maten sa Karl-Bertil: Ursäkta mig, men nu måste jag tänka på min postsäck. Nej, men stackars pojke, jag kan ta bilen och köra dig, sa far. Kommer inte på frågan, Tycko. Du har druckit glögg. Karl-Bertil drog en lättad suck. Nå, här har du en 10 till taxi då, sa den glöggfryntlige Tyko. Tack snälla far. Sa Karl-Bertil.
beställde en taxi, gick ner i skrubben i källaren där far förvarade sin tomtekostym, tog med sig denna, drog ut säcken till taxin och sa till chauffören: Kör till slumkvarteren. Chauffören tittade misstänksamt i backspegeln som om han hade att göra med en taxirånare. Karl-Bertils städade yttre och ärliga uppsyn lugnade honom dock, och han körde till det eländiga slumkvarter som fanns i huvudstaden på den tiden då den här sagan tilldrager sig. När Karl-Bertil hade betalat taxin gick han in i en portgång och klädde sig i fars något för stora tomtekläder. Så gick han ut på sin humanitära julvandring. Har ni några snälla barn hemma? Va? Ta det här paketet och gå genast hem till er stackars familj. God jul! Karl-Bertil fortsatte med glatt sinne att lysa upp samhällets skuggsida med sina små tomtebloss av vänlighet. Han knackade på de gistnaste dörrarna, antastade de trasigaste gatuvandrarna, språkade med de ensammaste åldringarna och la paket bland flaskorna framför de sorgsnaste diversearbetarna på ölcaféet. Nu så kommer julen, nu är julen här. Lite mörk och kulen men ändå så kär. Stilla in han träder med så fridfullt sin, och i högtidskläder dansar barnen in. Resten av julaftonen förflöt för Karl-Bertils del i det tillstånd av inre glädje som goda gärningar skänker gärningsmannen. Och när alla hade fått sina julklappar utmynnade julaftonen i den gemensamma känsla av andakt som endast en gammal långfilm på tv kan förunna människorna. Jo, det skulle allt smaka det i ett nunnekloster. Se inte så rädd ut, jag ska inte äta upp. Mitt i filmen ringde telefonen. God dag, faster Märta. God jul. Vadå? Handmålad porslinstallrik? Nej, vi har inte fått någon handmålad porslins... Vad för något? Blomstermotiv? Nejlikor i kruka? Nej, jag är ledsen, faster Märta, men vi har inte... Jag gör det, faster Märta. Adjö då. God fortsätt. Tyko. Faster Märta har skickat oss en handmålad porslinstallrik. Det var ju en herrans nåd att inte den kom fram. Tyst! Jag ser på tv. Men Tyko, hon slängde på luren i örat på mig. Hon skulle ringa till generaldirektören för postverket. Stackars man, han ser nog också på tv. Håll tyst! Kära nån, hur kan den bara ha kommit bort? Kan du begripa det, Karl-Bertil? Du som jobbar på posten. Under bråkdelen av en sekund genomgick Karl-Bertil en inre kris.
Ljuga för mor på julafton? Nej. Rakryggat yppa sanningen? Ja. Jag tog undan paketet och gav det till en fattig, Sa Karl-Bertil. Far ryckte till och slet blicken från tv-rutan. Vad sa du att du gjorde, sa du? Jag gav fasters porslinstallrik till en fattig. Är du inte klok, pojke? Jag har tagit en massa andra paket också från rika människor och gett dem åt fattiga människor. Va? Jag har närt en kommunist vid min barm. Tycho Jonsson hörde till dem som tror att alla som frivilligt ger bort någonting är kommunister. Men far, du sa ju själv att du inte ville ha fasters porslinstallrik. Sa! Det var ju min tallrik! Vad tror du alla de andra ska säga? Vem är det du har stulit ifrån mer än mig? De står förprickade i din taxeringskalender. Fattar du vad du har gjort? Du kan åka in på anstalt för det här! Jag är beredd att ta mitt straff, far. Jag har skänkt lite glädje åt dessa olyckliga människor som inte äger något varuhus. Det är vad jag har gjort. Tycho Jonsson höll på att kvävas av julilska. Imorgon är det du som följer med mig runt till alla som du har stulit paket ifrån och ber om ursäkt. Marsch i säng! Du får inte se hur filmen slutar! Karl-Bertil gick i säng. Han hade redan läst i tidningarna hur filmen slutade. Han somnade och drömde att han sov under bar himmel i Sherwoodskogen. Låt oss nu stanna upp ett ögonblick och ställa några frågor. Hade icke Karl-Bertils grymme faders hjärta veknat om han med egna ögon fått bevittna den glädje som hans son spritt ut över samhällets bottenskikt? Om han sett gatflickan Beda Larsson trycka sin randiga sidenslips till sin barm i julnatten, hade icke då hans ögon mjuknat? Hade han kunnat framhärda i sin ilska om han fått kasta en blick in i den medellöse Harald Ljungströms hem där barnen glada lekte med sina 6 japanska servettringar av päronträ? Och hur skulle han ha kunnat harmas i sitt innersta om han fått vara med när den ensamma änkan Lisbeth Blomqvist öppnade sitt paket och med tårade ögon betraktade en flaska Aquavera? Sådana frågor får vi aldrig veta svaret på. Tycho Jonsson somnade denna julnatt i vredesmod. Inte ens tv-julottans glada budskap om frid på jorden och till alla människor en god vilja kunde göra Tycho Jonssons sinnelag frommare. Han var en rättskaffens man som inte ville skylta offentligt i tjuvnadssammanhang. Fram på dagen tog han med sig sin taxeringskalender och sin son och gav sig ut på pilgrimsfärd till ett antal medmänniskor med en årsinkomst på över 50 000 kronor. Byrådirektör H.K. Bergdahl hade mahognyport och husa. Kan vi få tala med byrådirektören? Det gällde en julklapp. Det blev visade in i salongen där byrådirektör Bergdahl invigde julklappsbiljarden som han givit till sin mor. God dag. Ja, det är så att min son har givit en av herrskapets julklappar till en fattig. Jag skulle be så mycket om ursäkt, men ni är ju så rika och lyckliga även utan det där paketet. Och därför har jag sett till att det istället har fått sprida lite julglädje i samhällets bottenskikt. Byrådirektör H.K. Bergdahl stod och gapade. Det var förbanne mig det finaste jag hört sedan jag konfirmerades. Vill du ha ett fikon?
Åh! Det måste vara farbror Arturs tändstickstavla med Bodens fästning på, som han ringde och frågade om igår. Jag hoppas så den var vacker, för det sa jag till honom att den var. Ja, vi brukar säga det när de ringer. Det kan ju inte tusan hålla reda på alla dumheter som en massa galningar i släkten skickar hit. Tack ska du ha, min gosse, för att vi slapp Bodens fästning. Karl-Bertils förlåtelseresa formade sig mer och mer till en ren triumffärd. Vart han kom mottogs han som en hjälte, och de bestulna familjernas glädje över att hemstickade yllekoftor och formgivna brevpressar hade hamnat hos bättre behövande visste inga gränser. Tycho Jonssons generade uppsyn över sin sons beteende förbyttes så småningom i ett stolt leende. Ja, jag är kanske inte rätte mannen att föreslå, men jag känner ändå att stämningen här kräver ett fyrfaldigt leve för min son Karl-Bertil. Han leve! Hurra! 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 När de begav sig hemåt hade skymningen redan fallit och julens stjärna lyste på deras väg. Vår son är en god och fin människa, Löd Tycho Jonssons glada budskap till familjen när de trädde in i hemmet. Det var då en välsignad jul. Karl-Bertils ömma moder fick något religiöst i blicken, för det här tilldrog sig på den tiden då julen firades till minne av Kristi födelse. God jul!